đây. Tada! Jag har kommit till Bokor nationalpark. Och jag är på en utsiktspunkt över stan jag är i. Så ja. Och det är ju fest. Det är lördag. Yes! Men vi fortsätter vår resa, eller vår dag, i kompott. Se får vi kampott med det såklart. Se vart vi slutar. Vi är ju inte på väg någonstans egentligen. Vi bara åker runt här. Jag har väl åkt en timme sedan jag käkade lunch. Så det var en väldigt lång uppförsbacke. Men vi fortsätter såklart. Och häng med. Palats här i Kampot. Nu har jag tagit mig allra högst upp i den här nationalparken, Bokor nationalpark. Men ja, hade inte förväntat mig det här riktigt. Och jag såg ett svinstort hotell där nere som jag ska visa lite närmare er. Men nu är vi här. Poli Bokor palats. Och det är ju, jag vet inte riktigt vad det heter, men det är New Year's här i Kambodja. Samma som i Thailand. Typ vattenfestival, de sprutar vatten på varandra. Men det är mer i city, så jag ska åka ner till city sen. Se om det är vattenkrig. Det är kul, det är ett väldigt bra sätt att fira in det nyåret. Med ett heligt vattenkrig. Och i Bangkok ska det vara riktigt stort. Så nästa år kanske man ska vara i Bangkok och fira in det nya året. I april. Typ 11 april måste det vara. Ja, men nu är vi här. På Le Bokor Palats. Hallå! Hallå! Hallå!
alltid spännande med övergivna hus. Eller båtar. Eller vad det nu är som man hamnar på. Men här har vi något övergivet. Gammalt boende. Av något slag. Kanske man skulle ha googlat lite innan man... Nej. Bara hamna här. Ja. Men vi fortsätter vår... På dag i kampott. Var väldigt oväntat att jag skulle hitta sånt här. Tog jag inte. Hello. Tada! Då är vi inne på hotellet. Det verkar som att de vill göra den här nationalparken till lyxboende. Yes, jösses, vilket hotell det var. Ja. lite oväntat, så att säga. Men... Ja... Kasino och grejer. Men här ska jag inte bo. Jag betalar ju inte så mycket pengar. Men vi går runt här lite och kollar. Hallå. Där har vi en hel gammal kompott ut. Ja, får man gamla vibbar. Men i alla fall, nu så är ju klockan 4. Och vad är det dags för då? Jo, en iced tea. Så nu ska vi åka och ta en iced tea på ett ställe någonstans här i kampott. Så nu har vi avklarat hotellet. Avklarat lite andra saker. Så mot iced tea.
Tada! Tillbaka på min resort. Med en ice tea till. Jag har kört några ice tea idag. Min tredje, eller fjärde. Om man räknar på morgonen också. Så att säga. Väldigt gott. Men nu är videon, eller nu är dagen till ända. Och faktiskt Kambodja-äventyret är också till ända. Så det är sista videon från Kambodja. Och i nästa video är vi ett nytt land. Och nya äventyr möts. Och nya videos här. Så ha det bra till dess. Och skål, och glöm inte att dricka mycket icy nu i sommar. Det är för jävla gött.